Greven heter Ole Forsby. Men om du ska knäppa honom så måste du hyra en hitman. Hitman? Och hitta en sån då? Finns en som kallas Kinesen. Jag tror att han fortfarande håller på. Vad är det med de här namnen? Namnen? Ja, Kinesen, Greven, Dirty Harry, Bullet, Jappe. En gammal gangstergrej. Vad heter du då? Wingman. Wingman? Ja, du vet, efter Top Gun, filmen.